Därför lämnade Staffan Ernestam Svenning vars, avslöjar konflikterna. Hänt möter Staffan Ernestam. Han är gitarristen som spelat hela 20 år tillsammans med Svenning vars. Sanningen bakom avhoppet, därför lämnade han bandet. Stora kärlekslyckan med flickvännen Nina. Okända bråken i bandet, turbulent. Så lever Staffan idag, planerna för framtiden. I hela 20 års tid var Staffan Ernestam, 60, en del av det folkkära bandet Svenning vars. Men efter de stora förändringarna fick det vara slut och gitarristen valde då att hoppa av år 2021. När jag når Staffan har det gått cirka 2 år sedan han senast var en del av bandet och även om han bär med sig fina minnen från tiden, så njuter han också av att vara solo. Jag har den första lediga sommaren på 22 år. Så det är min plan. Jag och min flickvän har ett hus på södra Öland, där vi också har en stor ateljé då jag målar. Även hon målar så vi har ett stort gammalt ombyggt bussgarage på 300 kvadratmeter som vi gjort om till en sommarateljé så tanken är att jag ska måla i sommar, säger Staffan. Kommer du sakna sommarturnélivet då? Jag har nog känt de senaste 10 åren, eftersom jag har hållit på så länge, att det inte har varit så roligt att kuska runt. Det är alltid roligt att spela och komma till de här ställena där folk har semester och är glada men för min egen del kände jag att det är dags att ha det skönt när det är som härligast i Sverige. Därför lämnade Staffan Ernestam sin roll i Svenning vars, berättar om beslutet. Musiken har Staffan däremot inte lagt på hyllan. Det blir några spelningar under sommaren. Men hur kommer det sig egentligen att Staffan valde att lämna sin plats i Svenning vars? Det berättar han nu. Jag var ju den som var med längst. Jag började 2000 och från det bandet finns det ingen som är kvar. Ingvar pensionerade sig 2006 och sen gick Sven-Erik bort 2017 och vi gjorde de sista spelningarna med Sven-Erik 2016. För mig var det nog så att det försvann magin. Kände du att bandet blev annorlunda efter det? Ja, det är ett bra band. Det är inget snack om saken men för mig var det Sven-Erik som var magin. Sven-Erik och Ingvar grundade ju Svenning vars och de var ju de som var Svenning vars. Det är ju ett bra band men magin försvann med Sven-Erik och jag kände väl kanske att jag ville gå åt ett annat håll musikaliskt också. Man nästan hamnar i ett tributesituation där man blir som ett coverband. Lämnad efter att Oscar Magnusson tagit över, så ser kontakten ut idag. Året var 2018 när Oscar Magnusson, 42, klev in som sångare i Svenning vars och tog över sin pappas plats. Sven-Erik Magnusson hade året innan gått bort i cancer. Det är klart att Svenning vars kan leva vidare men det är ju någonting annat nu. Jag jobbade ju med Sven-Erik och spelade ihop i 16 år, och jag fick förmånen att vara med när Ingvar var med, när det var på riktigt om man säger så. Jag känner att det fanns en kvalitet där som var väldigt speciell. De var väldigt speciella så det är självklart att det blir något annat. Jag kände att jag hade väl inte så mycket att bidra med, vi tyckte väl lite olika om vissa saker, säger Staffan. Har du kontakt med det nuvarande Svenning vars gänget idag sedan du lämnade? Nej, jag och Stefan Deland har kontakt men med övrigt har vi inte kontakt, nej. Idag är Svenning vars ett avslutat kapitel för just Staffans del, men från de 20 åren i bandet bär han med sig många minnen. Det var allt från gigantiska succéer till. Det var verkligen en berg- och dalbana. Okända bråken i bandet, Staffan Ernestam om tyngre tiderna. När gick det upp och tonar gick det neråt. Det var en tuff period i samband med 50-årsjubileet 2006. Sven-Erik hade då lite privata problem så 2007 jobbade vi ingenting. Men från att vi satt igång med de här krogshowerna vid 2001 ända fram till 2006 då jobbade vi extremt mycket så man hade runt 180 hotellnätter per år. Det var tufft men kul också, säger Staffan och fortsätter. Det gick så vansinnigt bra. Sen fick ju min gamla kamrat Patrik Karlsson en stroke avled.
den gamla basisten. Det var jättesorgligt. Det var tufft, men sen då när Sven-Erik gick bort, då fanns inte bandet. Det har varit upp och ner alltså. Har ni varit band där alla kommer överens, eller har det varit tjafs i turnébussen? Det är väl som alla arbetssituationer och alla relationer. Man blir nästan som ett äktenskap fast där 5-6 personer inblandade. Det är klart att det kan bli turbulent i perioder. Alla har sina personliga issues som det är i livet. Det kan vara skilsmässor och personliga problem. Det är klart att det kan bli turbulent, men generellt har vi haft många bra år. Staffan Ernstams privatliv, kärlekslyckan med flickvännen Nina. På det privata planet har Staffan sedan många år varit tillsammans med flickvännen Nina Jakukci. Vi har varit tillsammans sedan 2007. Vi träffades faktiskt på en utställning. Du säger flickvän, finns det några planer på att gifta er framöver? Nej, det har vi inte pratat om, men det kanske det blir. Jag har ju varit gift tidigare, men det har inte hon. Sedan tidigare har Staffan döttrarna Louisa, 33, och Ella, 17. De mår alldeles utmärkt. Båda har jättestort musikintresse, men ingen av dem spelar. Musiken ligger helt klart i blodet, och framöver kan vi vänta oss att höra mer av Staffan som fortsatt arbetar med musiken. Jag har en helt egen soloplatta i bakfickan. Vi får se om vi släpper några singlar i höst, eller om vi släpper hela albumet i höst, eller om det blir i vår. Men det händer grejer och jag känner mig mer fri nu. Det är inte lätt att släppa egna grejer när man är en del av ett band. Sedan tidigare har Staffan döttrarna Lovisa, 33, och Ella, 17. De mår alldeles utmärkt. Båda har jättestort musikintresse, men ingen av dem spelar. Musiken ligger helt klart i blodet, och framöver kan vi vänta oss att höra mer av Staffan som fortsatt arbetar med musiken. Jag har en helt egen soloplatta i bakfickan. Vi får se om vi släpper några singlar i höst, eller om vi släpper hela albumet i höst, eller om det blir i vår. Men det händer grejer och jag känner mig mer fri nu. Det är inte lätt att släppa egna grejer när man är en del av ett band.